Tjena allihopa. Och välkommen till detta års första uppspel. Jag har fått den stora ära att presentera en kille som inte bara är en jättebra musiker, men också en fantastisk kompis. Albin och jag, vi bodde sista året på Skurup. Och det var där vi träffades för första gången. Albin och mitt förhåll, det tog sig god tid. Vi startade inte ut med att vara bästa vänner. Men jag kommer ihåg att jag redan från början tyckte att Albin var snäll och rolig. Till trots för att jag inte förstod något av vad han sa. Men en senvinter aften, då en av den del av drengene beslutade sig för att downloada Counter-Strike, begynte Albin och mitt förhåll för alvor att blomstra. Nästan hver aften slutade vi dagen av med att ta förbi Sheraton, hvor Albin bodde, och spela Counter-Strike. Och det var starten på en ny ära. En ära av Andreas och Albin. Hurtigt efter det blev Albin en av mina närmaste vänner, som jag kunde snacka om allt. Det är en av de ting jag älskar mest med Albin, det är att vi kan snacka om stora ting som kärlighet och mening med livet och så vidare. Men också små ting som hvordan grinder man egentlig bäst i Archero, eller vilken person från The Office vill man helst vara. En annan ting jag älskar mycket med Albin, det är att han är spontan av natur, vilket jag syns komplementerar min personlighet riktigt gott, där jag också ser mig själv som rätt spontan. Ett gott exempel på det är i sommarferien en lördag aften, där jag i sista ögonblick beslutade mig för att ringa till Albin och fråga: "Hej Albin, jag tänkte att ta till Stockholm imorgon, kan jag bo hos dig?" Och Albin svarar: "Ja, lätt." Den spontanitet är något av det jag älskar mest med Albin, och den tycker jag att du ska hålla fast i. Jeg tænkte også at opremse nogle ting, som jeg synes er værd at vide om Albin, når man skal lære Albin at kende. Albin er rigtig bra på at freestyle. Albin gilder ikke pesto. Albins fødder må aldrig bra. Albin er bra på alle, der tror spil. Albin har alltid en snus. Albin synger jättebra, som ni faktiskt också kommer till att höra ikväll på en telefon. Eller ikväll. Nu. Albin har alltid caps på. Och Albin snakker högt. Riktigt högt. Jag skulle lätt kunna snacka om en hel del mer om Albin. Men jeg synes, det er dags at høre, hvad han har forberedt til os. Så jeg vil, at I alle sammen giver en kæmpe stor hånd til Albin Søderbæk.
Tack så fan hörni. Jag ska tacka Sebastian, Albin, Mess och Paolo för att de vill vara med. Ge dem en varm applåd. Och nu ska jag välkomna upp Seth och Gustav på scenen. Och det här var en låt som heter Captain MacDuff och det är en jävla blues helt enkelt. Och jag ska också tacka Andreas för den fina presentationen. Tack så mycket. Och nu så ska jag spela en egenskriven låt som heter Four Centrum. Thank you.
välkomna upp Irma på sång. Och jag ska inte säga så mycket mer om den förutom att den heter Malum. Så lyssna vidare. Wow, de måste lyssna vidare. Så. Känns det bra? Ja. Den kommer inte hit här. Jo, lyft upp det lite. Så. Thank you.
Tack så mycket. Tack, tack. Och god eftermiddag vill jag säga till er. Och välkomna till dagens andra uppspel. Jag ska fatta mig rätt så kort. Men första gången jag träffade Albin, det var när vi började ettan här på Skurup. Och en av de sakerna jag minns från det är när han berättade för mig att det han var mest taggad på med att börja här, det var gehörslektionerna. Det kanske inte fanns något sånt i Dals långhet, jag vet inte. En annan sak det fanns ont om i Dals långhet, det var basister. Albin har sagt att det fanns två. Och Albin vann då såklart. På Skurup har Albin fått blomma ut till den människa han egentligen vill vara. En whiskyälskare med hjärtat på rätt sida. För er som inte redan har märkt det, så har jag och Albin startat en whiskyklubb som äger rum varje måndag. Dessa måndagar är väldigt speciella och det är någonting jag alltid ser fram emot. Albin har till exempel lärt mig hur man släcker lyktstolpar med sin fot. Eller att man kan spränga varmvattenberedaren på Eriks hus om man vill. Förutom att han har blivit en god vän till mig är han också en fantastisk medmusiker. Och jag har fått den äran att spela bakom honom nu under hans uppspel. Så nu vill jag välkomna in Albin Halvorsson! Thank you.
Tack så mycket till, till Mess och Rasmus för det fina saxofonspelet. Nu tänkte jag bara spela Dexter Gordon-låtar. Och då kanske man kommer att tänka på låtar med matrelaterade namn. Så nu ska jag spela en sån. Och det är inte Fried Bananas, det kan jag säga. Och välkommen in Morgan på sax. Thank you.
Tack så mycket. Nu ska jag spela en sista låt. Och jag vill tacka så mycket Mattias på trummor. Milos på piano. Och nu de sista nytillkomna till det här uppspelet. Och det är Irma och Andreas. Nu kommer en till väldigt, väldigt känd Dexter-låt. Som inte jag tänker... Jag tänker inte säga vad den heter. I alla fall. Så här kommer den. Sorry, Kalin!